Jo, men idag vill jag dela en grej som jag kom att tänka på när jag såg Lisa Nilsson igår på Nyhetsmorgon. Hon pratade om att liksom jobba inom kultur nu under krisen, och det handlar om ekonomi. För hon konstaterade att det inte är förrän liksom ekonomisk vinst kommer in i bilden, eller ekonomiska motiv och ekonomiska beräkningar, som man tar värden på allvar. Och i det här fallet då kulturvärden, alltså kulturunderhållning, även utbildning, den sortens värden typ, som hon då liksom beskriver att under krisen så är hon en av dem som klarar sig ganska bra, men att jättemånga som håller igång kulturlivet och inte har den framgång som hon har fått lida jättemycket och stå tillbaka. Och inte bara dem, utan såklart alla konsumenter, om vi nu ska använda det marknadsanpassade ordet, för att ta emot konst och uppleva konst och få läkning av konst. Men när hon pratade om det så kände jag ju igen det hon sa jättemycket, och att det också liksom var därför som jag började plugga ekonomisk historia för några år sedan. För att jag också, alltså det handlar om det här paradigmet vi är inne i nu, som hela tiden också förstärks, eller det förstärker sig själv i en loop. Det här att de ekonomiska värdena är liksom de enda värden vi räknar nu och kan hantera nu och kan se nu och kan mäta nu. Så andra värden blir för svårhanterade, eller vi har slutat känna igen dem, erkänna dem, ha ord för dem, alltså mäta eller uppskatta dem, kanske man ska säga snarare. I alla fall. Så det kände jag ju igen, och sen lite senare på dagen så hittade jag ett konto på Instagram med en konstnär som målade bilder som var så här helt fantastiska, och jag kände att så här, från de där bilderna så förstod jag saker som inte riktigt går att förklara med ord. Men att jag fick så här insikter på ett djupt plan, kanske ett abstrakt plan, men det var inte liksom mätbar kunskap som typ skulle kunna förbättra min produktion. Utan att se de här bilderna gav väldigt starka upplevelser och ett starkt värde. Och det var också ett tydligt exempel på då hur så här, konst och kultur ger oss det. Och då när de här två sakerna hände på samma dag så bara kände jag så här, ja just det, men det här är liksom kvitton på hur vårt paradigm just nu och vårt ekonomiska system under lång tid har exkluderat den sortens värden. Så att man inte längre kan hantera dem, mäta dem eller prata om dem eller vara medveten om dem, och att den loopen förstärks nu hela tiden. Och om jag ska bli lite radikal här nu i min tolkning, för jag tycker det behövs, inte vänsterradikal utan bara radikal, så är det ju faktiskt så att saker och ting hänger ihop. Till exempel med manligt betingade värden och kvinnligt betingade värden. För att det finns också någonting i det här omätbara, abstrakta, i de värdena som är lite av ett hot mot det ekonomiska system eller paradigm vi befinner oss i nu. Till exempel, både det som Lisa Nilsson pratade om och den här konstnären gjorde är ganska mycket att skapa värden utan produktionsmedel. Och det är klart att en konstnär och en musiker också behöver utrustning och produktionsmedel, men inte på samma sätt som ekonomin i övrigt räknar värden utifrån produktion som kommer av produktionsmedel. Och det skulle man kunna tänka att det är bra. Alltså att det är bra för ekonomin att saker skapas gratis. Och på ett sätt så är det ju det. Alltså gratisarbete överhuvudtaget är ju liksom input till världen och världsekonomin som man inte behöver betala för med pengar. Men det finns också lite av ett hot i det. Att kunna skapa värden utan produktionsmedel. Och här kommer vi in på det här med könsbetingningen.
För vilka är det som kan skapa värden och nya människor till exempel med sin kropp, alltså utan produktionsmedel? Ja, kvinnor har alltid skapat nya människor utan produktionsmedel, för vi gör det med vår kropp. Bara en sån sak. Vi behöver inte äga någonting, en fabrik eller industri, verktyg, utrustning för att skapa det här. Men bidrar såklart också till produktionen av nya människor. Men det här med alltså arbetet som går över en lång period av att skapa en människa under 9 månader och sen liksom skapa mat till det, också med sin egen kropp. Alltså det finns en laddning som ifrågasätter det nuvarande ekonomiska paradigmet i att kunna skapa värden utan produktionsmedel. Och det tänker jag att det kan vara bra att vara medveten om. För det bidrar faktiskt till en exkludering av de värdena. Och det handlar om vår moderna ekonomi. Det ser inte ut så i ursprungskulturer till exempel. Abstrakta värden har aldrig varit ett problem i de kulturerna eller i de värdesystemen där man har en helhetssyn hela tiden. Utan det är ju den moderna ekonomin som har exkluderat den sortens värden. Och mer gör det. Liksom. Vi har kommit in i den här loopen. Så det tyckte jag blev tydligt när jag hörde Lisa Nilsson igår. Så jag ville utifrån min kunskap liksom, sätta lite ord på det. Och att det stämmer om man läser ekonomisk historia och ekonomisk teori. Att det här är en sån självbekräftande loop. Ja. Let's change that. Okay?